Nej, men du skulle säga här någonting om vad filmens syfte är här. Ja, det är att försöka få en förklarande film hur man kan bygga om svåra, dåliga handikappsanpassningar utan att bygga nytt. Det är de här dörrarna som jag vill ha med. Den går inte att öppna. Det var ju knepigt. Hur ska du nu komma in då, Ronny? Ja, den här är ändå värre. Här finns det ingen... Oj, nu stängdes den här också. Ja, så att här får du... Hur får du göra när du ska in genom en sån här dörr? Ja, den går här. Och jag har ingen dörr upp den här. Nej. Det är knappen där på sidan då? Kan den fungera? Nu gick den upp faktiskt. Ja, och den stötte i dina ben där. Bara farten. Ja, du ser att det tar i överallt för innan jag ska kunna komma in. Ja. Nu måste du alltså trycka på knappen igen, eller? Hade de haft den här dörren öppnad åt höger? Ja, just det. Jag har anmält på de här dörrarna. Ja. Jaha, Ronny, nu är vi på väg till posten här då. Ja. Har du fått lite post? Ja. Nu regnar det lite här. Ja. Nu ska jag sätta på mig regn. Ja, det har inte varit någon vidare sommarväder. Det här verkar inte gå så bra, Ronny. Vad är det som tar emot då? Ja, jag kom lite för... ...härligt snett. Ja, ja. Alltså, hur fan de kan göra en sån här handikappanpassning, det förstår jag inte. Den är inte handikappad. Nej, det är den inte. Det är en ramp, men det får ja, men en ramp, det gör väl ingenting? Det får vi ska ta ut däcken. Jag är så irriterad på den här jävla dörren. Ja, du kom ju ut i alla fall. Vad tycker du om postens dörrar? Ja, de är åt helvete. De dörrarna som finns på den andra posten. Det är de här dörrarna som jag vill ha med. De som går åt sidan. De ska vara här också. Då kan man komma in. Så svårare är det inte. Och det går nog att använda de dörrarna som finns redan här. Men de ska öppnas åt sidorna. Ja, vi är på Sahlgrenska sjukhuset, öronavdelningen. Ja, går att svänga här. Det går att ta sig runt, men det är inte mer än. Nej. Det var lite bredare här. Ja. Det har gått mycket lättare. Ser vi här från långt håll hur Ron försöker ta sig ut här. Genom den här rampen här då. Framför entrén. Här är enda sättet för en rullstol att komma upp hit. Annars så är det ju en trappa då man går upp för. Hur känns det, Ronny? Bra. Vi är på diabetesmottagningen på Västra Frölunda sjukhus.
Här är en stor bred dörr. Så det är inga problem. Men sen ska jag in här till vänster. Ja. Den var ju mycket smalare, den här dörren. Ja. Kan du komma igenom här överhuvudtaget? Nej, jag kommer inte in, jag kommer bara hit. Ja, det går alltså inte att komma igenom? Nej. Och jag ska in till vänster. Ja, men det är bara det att de tar bort karmen här och sen breddar dörren. Ja. Och sen att de har ställt de här stolarna väldigt... Ja, de går att sätta väggfasta. Ja. Som du fäller ner. Aha. Men det är den alltså inte? Nej. Mm. SE-banken. Du ska filma den här lilla biten här. Ja. För här var det de här betongblockerna. De står där så de tar du med också. Ja. Vad är det med de här betongblocken här? De stod här efter kanten. Ja. Så det var ändå smalare att komma in. Ja, ja, det är ju bra att de har tagit bort dem i alla fall. Sen kan du gå upp här och fotografera. Ja, och där åkte den igen. Ja, ja. Den går igen alldeles för tidigt. Ska du åka ut då nu? Går det inte att trycka där? Jaha, de har placerat den på den sidan. Inte lätt att veta. Nu ser du dörren går igen. Ja. Ja, du hinner inte mer än börja åka. Så, då åker vi in på Sahlgrenska. Då skulle du demonstrera dörrarna här då? Ja, sen tryck två gånger på den där. Okej. Okay. Nu har jag tryckt en gång. Ja. Nu trycker jag två gånger. Och så kan jag köra ut. Jaha, Ronny, vad var det du ville visa där borta med dörrarna? Jag ville visa det, hur enkelt det är att göra en bra handikappsanpassning. Trycker man två gånger på knappen så öppnas för båda dörrarna. Och då får man en stor fin öppning och åka ut i Gällingen. Mm. Det är bra. Det är bra. Nu kör vi vidare. Var någonstans är vi nu, Ronny? Det är sjukvårdscentralen på Tynne. Då åker jag in. Så vänder jag. Ställer du det här. Då ska jag hämta dörren och låtsas låsa den. Här kan jag vända utan någon svårighet. Hämta hem dörren. Mm. Ja, det gick ju bra. Och sen kan jag låsa den. Jaha, hur går det till nu då om du ska gå på toaletten? Det finns ingen ljus här inne. Jo, det fanns det. Tryck bara där. När jag kommer fram hit, då slår jag upp locket. Ja. Och sen tar jag tag här i. Ja. Och så reser jag upp. Och så. Jag behöver inte ta fram den. Nej, det går ju bra. Så vad tycker du om den här toaletten? Är det en bra lösning? Ja, det här är Rolls-Royce. Ja, så det ska se ut helt enkelt.